Det blir ingen fotbollsfest i sommar då EM 2020 har flyttats till nästa sommar, år 2021. Som ni säkert har märkt så har i princip all fotboll stannat upp i samband med coronavirusets utbrott, eller covid-19 som det numera kallas. De största ligorna har pausats och deras matcher har flyttats fram till senare. En sån liga är till exempel Premier League som planeras att starta igen den 4 april. Men det är många nu tror att de kommer förlänga pausen med tanke på att det fortsätter att smittas helt enkelt. Alltså viruset fortsätter att spridas och det går helt enkelt inte att starta ligan så som det var tänkt. Och förutom de nationella ligorna så finns ju även Champions League som måste avslutas, och redan nu så har Champions League påverkats då matcherna har flyttats fram. Och allt det här måste ju på något eller annat sätt avslutas. Säsongen måste ju avslutas både i de nationella ligorna men även i Champions League. Och vad är då det enklaste sättet? Jo, det mest lämpliga sättet är att spela klart under sommaren för att ge ligorna en möjlighet att återhämta sig så att nästa säsong kan starta så som det är tänkt. Och hur gör man det? Jo, man måste såklart flytta på det som ligger på sommaren. Och väldigt oturligt så ligger då EM 2020 under sommaren. EM 2020 skulle ha startat den 12 juni. Men det är ett datum som man nu tror att alla ligor inte ens förmodligen har spelat klart sina ligor. Och det går alltså inte att hålla EM 2020 i sommar. Så idag, tisdagen den 17 mars, så hade 55 förbundsnationer i UEFA ett telefonmöte där man helt enkelt beslutade vad man skulle göra med EM 2020. Och efter mötet så beslutade man sig helt enkelt att flytta EM till sommaren 2021, ett år framåt. Det här är såklart ett väldigt tråkigt beslut. Jag till exempel hade sett väldigt mycket fram emot att få se EM 2020. Och jag antar även att många av er som tittar, som är fotbollsintresserade, hade längtat väldigt mycket till det här. Och en del av er kanske till och med hade köpt biljetter för att åka och titta live. Men tyvärr så blir det ingenting den här sommaren. Men vad får det mer för konsekvenser? Jo, det är nämligen så att nästa sommar, sommaren år 2021, så skulle även damfotbolls-EM hållas. Men det här kommer såklart inte gå att hålla så som planerat eftersom att herrfotbolls-EM kommer att hållas då istället. Så även damfotbolls-EM förväntas att flyttas till senare. Och inte bara nog med det. För att kunna flytta fotbolls-EM så kommer UEFA behöva ta ut en avgift av alla klubbar och liknande som är med i de ligor som tillhör UEFA. Eftersom att det blir en väldigt stor förlust för UEFA att inte ha fotbolls-EM så som det var planerat att ha. För när de har fotbolls-EM så väntar de sig även en hel del intäkter från tv-rättigheter och biljetter och liknande. Och de intäkterna kommer de alltså inte kunna ha och få den här sommaren. Så det kommer även bli väldigt dyrt för klubbarna som spelar i de ligor som drabbas av det här. Oavsett vad så tycker jag att det är väldigt tråkigt, och jag antar att även ni tycker att det är tråkigt. Men kommentera gärna i kommentarsfältet om ni tycker att beslutet var bra. Alltså i slutändan, var det ett bra beslut att ta eller tycker ni att det var ett dåligt beslut? Låt mig veta, så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera.